Nu säger man här nere då jag hårt. Lavaj. Du ska sitta kvar. Sven Dumba. Du ska sitta kvar. Nu får jag säga det. Sven Dumba. Från och med nu är du huvudperson i tv-programmet Här är ditt liv. Och vi har 10 minuter på oss. Om 10 minuter ska vi vara i studion. Kom. 10 minuter kom. Klarar inte mitt ja. Liv. Jo, kom nu, kom nu. Nej, nu ska vi ha en hel timma. Det gäller ju, kan man inte idrotta läget ska man missa likna Björn Borg. Det var det. Vad sa du när du kom in? Om man inte kan... Du ja, där kan man inte idrotta läget kan man missa likna idrottsman Björn Borg. En sak till, jag lyssnar lite, tjuvlyssnar ute, då kommer jag ihåg, Tumba jag lägga ihop många nätter, 10 år. Ja, och vi har nästan samma hobby han och jag. Säg inte så. Jo, men han höll ju på med fåglar och det. Och jag har nästan samma hobby, det är bara det att jag samlar på nattfjärilar. Det här programmet som jag har sett en del av med Sven Tumba, det är tycker jag det absolut bästa programmet. Håller du med om det? Nej, det gör jag inte. Jag tycker att det är ett mycket roligt program. Det är kanske det mest underhållande programmet om man ser det ur bred underhållningssynpunkt. Och dessutom är det ju idrottshistoriskt program. Därför att de här tre hjältarna som är med här, de är ju för evigt inskrivna i vår idrottshistoria. Nej, jag tycker inte det är det bästa här i ditt livprogrammet. När jag en gång privat gjorde en sån här 10 i topplista över här i ditt liv så hamnade 9 kvinnoprogram överst. Och fick det alla västar då? Nancy Eriksson överst. God kväll och välkomna till det andra programmet i den andra serien av Här är ditt liv. Just nu sitter i tv-studion vänner och anhöriga till kvällens huvudperson som vanligt inte har en aning om att hon ska vara med i tv. Det är en känd svensk politiker, en kvinna. Hon är på väg i bil till ett politiskt möte, tror hon. Och i bilen sitter också chefredaktören på en av Malmös morgontidningar. Vi vet att bilen kommer den här vägen. Vi ska stoppa den. Den kommer vilken sekund eller minut som helst. Vi ska stoppa den med hjälp av riktiga poliser, inte bara av mig. Vad heter ni? Rolf Wikström. Bo Tyrman. Som båda ställer upp på sin lediga tid. Polisbilen har vi däremot lånat, men vi betalar bensinen själva på Sveriges Television ute i Malmö. Jag har hela tiden trott att det är den bilen som syns där nere, men den står stilla. Men jag tror att det är en bakom där, sen är det som kommer. Ska vi chansar. Vi återkommer. Polisen som har en liten rutinkontroll. Ja. Jag får titta på körkortet. Ja, ursäkta, vi stör oss här på lördagskvällen. Det är fint. Vi jagar nämligen en försvunnen kvinna som ska komma i en sån här bil. Nej. Jo. Det ska vara, ni kan stiga ur va? Bara för ordningens skull. Va? Vill ni göra det bägge två? Det ska vara en kvinna i 70-årsåldern. Ja, hon ska vara socialdemokrat. Ja, men det ska inte vara en berusad kvinna. Det ska vara en nykter kvinna. Hon ska vara socialdemokrat. Hon ska heta Eriksson. Nej, nu är det skoj. Nu är det skoj med det hela. Ja, hon ska heta Eriksson. Är inte detta Eriksson? Till visst är det Eriksson. Hallå där. Är du inte kloka? Nancy, vad gör du i Malmö? Det visste inte jag att du skulle vara i Malmö. Vad trevligt, det var en ren tillfällighet. Då tar vi henne tycker jag. Det är inte den de jagar, men du är från och med nu huvudperson i Här är ditt liv i Malmö studion.
Hur känns det? Halle mina dagar, säger jag. Du har alltid varit lite oppositionell och sådär, och därför tänkte jag... Ja, men jag, vi nu ska hade inte... jag inte med opposition. Ja, men vi ska inte ge henne någon chans, utan vi tar polisen med, så är hon tvungen att åka med oss. Ja, men ska inte du följa med då? Jo, han kommer. Han kommer. Ja. Har du skojat med mig allting? Nu ska du få åka polisen. Nej, nej, nej. Jo då, jag har flyttat många gånger på lite efter mina barn. Nu tar vi hand om polisbil och letar dina barn. Ja, just det. Vad då? Vad menar du med det? Ja, det var bara kortfotna och jag har sökt dem. Efterlysta. Ja, jag tryckte på den när jag skulle ut. Efterlysta dam i 70-årsåldern. Det stämmer väl, jag tog till här väl nu. Men ni plågar mig väl inte gärna? Nej, poliserna kommer vara mycket vänligare än jag. Ja. Nej, jag ska också vara mycket vänligare. Nej, det här var ju ruskigt. Det här var ju hemskt. Som den, är det så man sa? Jag har inte helgast en gång. Nancy Eriksson, jag har hälsat dig, jag vet inte om jag sa ordet, men jag menade det. Välkommen till Här är ditt liv. Och här är ett fodral till ett band som du så småningom får, som i mån av vår förmåga ska omfatta ditt liv. Men det är inte lätt, för att det har varit långt och innehållsrikt och från början. Hur känner du det nu förresten? Ja, nu har det varit långt. Hur känner du det nu? Jo, nu går det väl an. Men jag tyckte... jag sa när poliserna tog mig att jag nykter har jag varit alltid. Ja. Men jag tänkte, den jag har med mig, är den nykter möjlig? Jag blev lite ängslig. Ja. För det var en redaktör och man vet ju aldrig hur de är. Så jag var lite ängslig då. Det var ja, jag. Men sen började jag förstå mig. Det är för skoj. Alltså fick jag se dig, då förstod jag. Eller började jag att ana. Det var synd att vi inte hade en kamera i bilen där jag drog in Nancy. Därför att där hade Nancy ett någon slags utbrott av en kombinerad hysteri och glädje och allt sånt där i 40 sekunder. Som var, kan du spela upp det igen? Nej, det var inte spelat. Nej, det var det inte, men kan du inte spela nu? Nej, jag kan inte spela, jag missade.